Sen skriver vi också om en 19-årig man som skottskadats i Helsingborg. Den här mannen ska ha skjutits med flera skott i benen och är förd till sjukhus. Och det var vid kvart över två-tiden natten mot lördag som polisen fick in ett larm om den här skottlossningen utomhus i Helsingborg. Det var då efter att flera ringt in och larmat om den här skottlossningen. På plats så påträffar man alltså en skottskadad 19-åring som skjutits med flera skott i båda benen och som träffades i närheten av en busshållsplats. Och den här unge mannen fördes sen med ambulans till sjukhus och platsen har nu spärrats av för en teknisk undersökning och området har även sökts igenom med hjälp av vapenhund. Och nu har polisen också inlett en förundersökning gällande grov misshandel och grovt vapenbrott.